Jag vill hälsa ledamöter, åhörare, webbtittare och lyssnare välkommen till kvällens sammanträde. Det här är alltså sista uppdraget vi har i det här sittande fullmäktige. Och därmed förklarar jag mötet för öppnat. Då börjar vi med att köra ett upprop. Varsågod Eva. Tack. Tor Tolander. Ja. Helena Andersson har lämnat förhinder, ersättare Lena Lindblom. Ja. Daniel Arenholm har lämnat förhinder, ersättare Anneli Åkerlund. Ja. Håkan Larsson. Ja. Stig Eng. Ja. Pernilla Kardell. Ja. Per-Åke Kardell. Ja. Carina Olsson. Ja. Stefan Berg. Ja. Per-Ola Badin. Börje Lindblom, ja. Patrik Jonsson, ja. Monica Olsson, ja. Anders Engström, ja. Sigbritt Persson, ja. Erik Eriksson Noy, ja. Rickard Fröjd har lämnat förhinder, ersättare Ola Vigg, ja. Sven-Erik Sjölund, ja. Börje Bolin, ja. Åke Bertils, ja. Britt Sjöberg har lämnat förhinder, ersättare Ulf Lövgren. Jenny Lövman har lämnat förhinder, ersättare Gun Forssell Spång. Ja. Annette Nilsson. Ja. Petra Modé. Ja. Kjell Bergström. Ja. Solveig Wiberg, inte närvarande, ingen ersättare. Walter Löv. Ja. Jan-Ola Hall, inte närvarande, ingen ersättare. Anneli Ödman. Ja. Daniel Collin, inte närvarande, ingen ersättare. Stig Jonsson. Ja. Anser fullmäktige att uppropet är fullgjort? Ja. Svar ja. Då går vi in på val och justerare. Förslag till att justera kvällens protokoll är Åke Bertils och Tor Tolander. Justering ska ske torsdagen den 20.09 klockan 15.00 på kommunhuset i Bergsjö. Kan fullmäktige besluta detta? Ja. Finner frågan med ja besvarad. Sen har vi punkten 1, det är allmänhetens frågestund, men vi har inte fått någon så den utgår. Sen går vi in på punkten 2, verksamhetsuppföljning, redovisning av projekt Nordanstig med mer smak. Det är Karin Henningsson som är kostchef. Som jag, varsågod. Ja, Anna Finström heter jag, medicinskt ansvarig sjuksköterska här i kommunen som också varit med i projektet. Ja. Så, bakgrund till det här projektet, det var ju att det kom nya rekommendationer från Livsmedelsverket och Socialstyrelsen då. Och de säger ju att det är mer individanpassad kost vi ska rikta oss nu. Och det är små måltider som är energitäta och proteintäta då, som ska vara spridda över hela dygnet istället för den dåvarande kosten vi har kört. Och så det här med nattfastan med 11 timmars, att det inte får gå mer än 11 timmar från sista måltiden på kvällen och första måltiden morgon efter då. Undernäring är ju ett vanligt problem bland våra äldre. Och man har ju sett 2014 tog man ut från senioralert att man såg att ungefär 58% av våra äldre undernärda. Men det är svårt att hitta ett bra mätinstrument för att mäta just undernäring. Så att det är lite svårt att säga då. Men att jag gjorde ju nattfasta mätningarna på Säbon i fjol höst och i våras. Och då började även tankarna på att gå på hur det ser ut på de som bor hemma. När vi har de på Säbo som har folk runt omkring sig runt hela tiden. Då, men hemma har man ju inte samma möjligheter. Då. Så därför kontaktade jag Karin och sa att vi måste hitta på något. Titta hur det ser ut hemma hos våra äldre. Och därför kom vi på det här projektet då. Och jag kan ju flika in också där att projektet var enligt
Förra året på sommaren i Almedalen så var jag med på ett runda bordsamtal med Sveriges pensionärsföreningar. Och där myntades den här idén att man kanske skulle ha till hemtjänsten en dygnskasse med och erbjuda mat över hela dygnet. Ja. Man säger att undernäring kan ju också ses som en vårdskada. Om inte hälso- och sjukvården sätter in insatser då, som kan förhindra det här då, om de får sår och sånt då, på grund av undernäring. Då. Så att vi har ju lite Socialstyrelsen på oss och lagar och paragrafer. Då. Och sen är det ju då, att förebygga undernäringen också. Då. Och gör man det så får de ju en bättre livskvalitet. Och även Socialstyrelsen säger att ett gott näringstillstånd är nödvändigt för god livskvalitet. Och för att förebygga sjukdom, återvinna hälsa och för att medicinsk behandling ska ha bästa effekten. Då. Om vi förebygger fallrisken om de får mat och att de kan behålla sin muskelmassa. Och även att sårläkningen hos våra äldre då, är mycket, blir bättre om de får rätt kost. Då. Och givetvis vill vi ha en viktökning hos äldre. Och det finns ju mycket med att de får i sig bra kost. Då. Ja, och då började vi spåna på det här projektet. Så vi tänkte att under 12 veckors tid så hade vi 5 stycken hemtjänstbrukare som då skulle få den här erbjudas dygnskassen. För maten är ju en del av behandlingen. Och det är ju fortfarande ingen behandling förrän maten hamnar i magen. Så att måltiderna ska vara små och de ska se goda ut för att man äter ju inte bara med mun utan man äter även med ögon. Vi valde ut då 5 stycken kunder som skulle då även ha både hemtjänst och hemsjukvård för att vi krävdes under projektets gång att det skulle vara tätare hembesök. Och även de skulle få föra en nutritionsdagbok. Så att vi såg och kunde följa upp hur de åt. Innan själva projektet satte igång också så gjordes det ju en mätning och vägning i senioralert på alla 5. Så vi hade en startvikt om man säger på, och en status på dem. Det här skulle ju vara då dagens höjdpunkt och bidra verkligen till en positiv upplevelse. Det här med maten. Och dagens höjdpunkt skulle ju då bestå den här kassen då av 7 stycken mål, mat. Frukost, lunch och middag, färdigt, paketerat, bara att värma. Det skulle vara förmiddagsfika och eftermiddagsfika. Även kvällsfika. Och så skulle det vara en nattfösare. Och det optimala det är ju att även att det skulle varit en morgonfösare och det är ju liksom 8 mål och det är ju bara för att minska den där nattfastan. För efter 70 år så börjar kroppen per automatik att bryta ner sina egna proteiner eller energi. Och proteinerna bygger muskler så att det är oavsett om man vill eller ej och även om man är jätteaktiv så börjar det liksom kroppens egna fenomen att bryta ner sina muskler. Så därför behöver man verkligen bygga på det här med proteiner i kroppen. Så att de här 7 målen skulle ju vara proteinbomber verkligen. De skulle vara små och de skulle vara... Kan gå vidare. Det var liksom 7 mål med 3 krav och det var ju då att de skulle vara små, de skulle vara proteinrika bomber och de skulle vara energitäta. Så att man inte skulle bli mätt bara man såg det utan det var liksom det ska vara en normal portion men du ska... Även var hela dygnskassen skulle vara minst 2000 kalorier. Och det var ju liksom där lite flygplanskänsla över det hela när man tänker storleken på måltiden. I samma veva så har vi även tagit fram en måltidsklocka som finns på alla Säbon. På alla avdelningskök och det finns även på kylskåpen till hemtjänsten. Och den talar ju då om
det här optimala, hur ett dygn ser ut från morgonen till kvällen. Men även en energifördelning, vilka mål ungefär av de här 2000 kalorierna per måltid då, i en procent, hur den ska vara fördelad. Och även ett diagram med verkligen konkreta förslag, vad som kan serveras, allt för att korta ner nattfastan. Här ser man lite tydligare. Så här ser det ut då. På ett dygn under dagen de ska äta. Att det börjar faktiskt redan klockan 5 på morgon. Om de tar, vi säger att de tar mediciner, smärtmediciner på morgon, kanske man ska erbjuda, det räcker med en halv deciliter fruktdryck som är proteinberikad för att de ska bryta det här nattfastan, att de ska få gissa, så att det räcker då. Socialstyrelsen säger också att äldre som minskar vikt, de behöver hjälp att få energi- och proteinberikad mat då, i mindre portioner. Men att det måste ju bli flera gånger under dygnet i form av mellanmål istället. Och så just att vi tänker på det här med nattfastan, 11 timmar då. Och utvärderingen då som var när vi hade gjort färdigt efter 12 veckor var ju att vi faktiskt fick viktuppgång och en minskad nattfasta. Det gick mindre timmar emellan, och just att vi fick det, att de förde den här dagboken, så fick vi, så såg vi verkligen att sista gången hemtjänsten var dit skrev de på morgon då. Så att vi fick en väldigt väl dokumenterad kostbild under 12 veckor då. Och att det är en glädje över maten, att den serveras fint. Och alltså att det varit rätt energi också, så att det inte varit mycket kakor, och att vi hade ju koll på vad de åt under de här 12 veckorna då. Och så att både personalen och anhöriga fick, har vi fått positiv respons från det här projektet under de här veckorna faktiskt. Och det negativa, det var ju att några upplevde att det var mycket mat, att det var mat väldigt ofta och försökte göra och få äta. Och så var det ju givetvis en ökad kostnad då, när det var mer mat då. Sen har vi ju då våra framtida utmaningar. Då har vi också resonerat under resans gång när vi har utvärderat det här. Så det är ju väldigt poppis att idag få till exempel fysisk träning på recept. Och vi ser ju att det hade ju varit helt fantastiskt om våran lilla kommun skulle kunna vara först i bräschen i hela Sverige att ha matkasse på recept. Alltså ser hemtjänstpersonalen eller hemsjukvården att en brukare är riskzon för undernäring eller är undernäring, och sätta in under en kort period en matkasse på recept för att få brukaren eller kunden i, vad heter det, i kondition. För att det ser vi ju här, det här projektet slutade den 29 juni och de som var med här är fortfarande i mycket, mycket bättre kondition idag när de har återgått till sitt normala, om man säger, som de hade innan projektet började. De har behållit vikten. Ja. Så att göra några för vi tror ju att det är svårt att sätta en peng på det, men vi tror ju att i slutändan att det här kommer ändå, det minskar vårdkostnader och även medicinering, och kanske till och med minskar antal hemtjänst och hemsjukvårdtimmar hemma hos. Och de får ett otroligt mycket drägligare liv. Sen även så har vi funderingar på att kanske få till en subventionerad kasse för de som faktiskt vill äta mer och ha det här som man kan erbjuda alla då. För vi har ju en åldrande befolkning, och även i denna kommun det är en åldrande befolkning, och det är ju påvisat att det är undernäring hos multisjuka, och vi måste prioritera äldre att de faktiskt äter någonting överhuvudtaget. Och man ska ju komma ihåg också då att 50% av kosten kommer ju faktiskt från mellanmål och kvällsfika. Och det måste ju då serveras med rätt kvalitet, inte bara sötsaker och bullar. Så.
Och det här är ju just också det att de här mellanmålen, att om man går till sig själv och tittar vad man själv ätit som mellanmål, så är man ganska ensidig i den kosten eller den variationen. Så att vi tror ju också att genom den här matkassen så får de äldre hemma ett större utbud av mellanmål och kvällsfika. Inte bara mackan eller bullen. Så. Det är den framtid det här handlar om. Så är det. Mm. Så, och då har vi ju även fyra matkassar som exakt så som de har sett ut, som de har fått. Finns här borta på bordet, så det finns ju då chans att smaka på de här. Om ni ska göra det nu eller om ni vill göra det senare, det får ni välja. Men det finns som sagt, man kan gå och titta och kika hur det såg ut, och jag kan värma på de där matlådorna som är. Mm. Jag tycker det passar alldeles utmärkt att vi gör det nu. Vi aktionerar sammanträdet 10 minuter och så provar vi lite grann och kan vi prata sinsemellan och sen så frågor. Återupptar vi diskussionen efter det som har provat. Om det passar er. Absolut. Då gör vi så, då aktionerar vi sammanträdet 10 minuter.
Är fullmäktige beredda att återuppta förhandlingarna? Ja. Är det någon som har några frågor direkt gällande det här, så har ni chansen nu att ställa dem. Petra, varsågod. Tack ordförande och tack för dragningen. Det var jätteintressant. Och jag undrar bara, du pratade om att du tror att om man ger det här så kan det liksom minska kostnaderna för hemtjänst och kanske vård och sådär då. Men finns det något sätt att räkna på det här? Kan man räkna ut samhällsvinsterna? Det finns det säkert. Jag har ju inte då gjort det, men jag tror att det ändå kan vara väldigt, väldigt svårt att just se det. Men jag tror ju att det kan bli billigare i längden om man, för mat är ju betydligt billigare än både vårdkostnader och läkemedel. Och har man en god kondition och får i sig tillräckligt med energi, så du kan vara hemma längre och behöver inte lika mycket hemtjänst eller hemvård, så tror jag ju att det, och du kan bo kvar hemma längre också istället för att komma in på ett SÄBO. Så jag tror att det kan minska kostnaderna totalt sett i det stora hela, men det är ju jättesvårt att räkna på det. Varsågod Petra, fortsätt. Min spontana tanke var ju det att det vore jättehäftigt att kunna göra större projekt och tillsammans med Region Gävleborg, för de kommer ju också tjäna på det om det blir färre lårbensbrott och sådär. Alltså och höftfrakturer och allt vad det är, när de inte faller. Precis. Så att det tycker jag, liksom, det vore ju kul att göra. Då tar vi Sven-Erik Sjölen först, varsågod. Ja, jag tänkte bara fråga, det med kost är ju en väldigt diskussion och debatt om i samhället överhuvudtaget. Och många äldre lider av undernäring, det kan man konstatera, beroende på många gånger att de sitter ensam. Och det vet man ju själv, att det är mycket tråkigare att äta ensam än tillsammans med någon. Men jag tänkte fråga de fem stycken som var med i den här studien. Eller? Ja. Var det konstaterat att de led av undernäring, eller varför var just de med? Sen tänkte jag fråga, 2000 kalorier per dag. Får man i sig 2000 kalorier med den vanliga kosten vi ger våra äldre? Förmodar jag väl också att man får, eller? Ja. För att jag menar, och sen är det väl ändå så att alla är ju inte undernärda. Det stora problemet idag i befolkningen överhuvudtaget är ju det motsatta, att man får för mycket mat. Men och alla äldre är väl inte undernärda heller, utan det finns väl även där sådana som har fetma, som det så populärt heter. Några frågor bara på det där. Hur man hade valt dem och så vidare. Ja, det var ju fem stycken, och de som vi valde ut, det var ju sådana som hade både hemsjukvård och hemtjänst. Och jag kan säga att det var ju någon som vägde väldigt, väldigt lite. Som låg på runt 40 kilo. Sen så var det ju också då att visst, det är inte alla i äldre som lider av undernäring. Absolut inte. Anna hade en siffra på 58%. Jag har en annan siffra att runt 30% av hela Sveriges befolkning lider av någon slags undernäring. Eller i riskzon till undernäring. Så är det. Men man pratar inte så himla mycket om det. Men det är ju till äldre som det verkligen är en stor grupp. En stor andel av de äldre är faktiskt undernärda. Eller i riskzonen till undernäring, som man påpekar. Sen så det här som du sa också, att
2000 kalorier. Om man äter frukost, lunch, middag på våra säbon plus mellanmål och kvällsfika, och då får man i sig, då, om man äter upp allting som serveras där som är beräknat i en portion, då får man i sig 2000-2200 kalorier ungefär på ett dygn. Vissa dagar kanske lite mindre och vissa dagar lite mer, beroende på att det är ju en varierande matsedel. Och det är ju olika kalorier i olika slags råvaror, det vet man ju. Så att, men på ett genomsnitt på en vecka, 14 dagar, så får du i dig runt 2000 om du äter upp allting som är på tallriken. Men äter man inte upp allting, då är det ingen näring. Så är det, det ska hamna i magen. Och de där kassarna är ju räknat på att det är ungefär, äter du upp allting som är där, då är det 2000 kalorier. Men vi vet ju att det är väldigt många av de som bor hemma och har hemtjänst och har matlåda, äter den matlådan på hela, bara på en dag. Vissa äter faktiskt till och med en låda på två dagar. Och då får man inte i sig några 2000 kalorier på den. Då får man i sig ungefär 450 kalorier på en dag eller två dagar i värsta världarna. Mm. Då var det Carina Olsson, varsågod. Ja, tack för en väldigt bra dragning måste jag säga först och främst. Först vill jag fundera, för jag vill bara påpeka en sak. Man kan vara ganska fet fast man är undernärd ändå, så det har inte med det att göra faktiskt. Jag skulle vilja veta, har man sett någon skillnad på användandet av psykofarmaka och sömnmedel under de här 12 veckorna? Har det minskat? För då har man ju liksom, det kan man inte se. Nej, synd. Det hade ju varit väldigt intressant. Sen är jag faktiskt lite nyfiken. Vad kostar den här kassen? Det har jag inte fått något svar på. Själva kassen idag som den ser ut ungefär kostar 150 kronor på ett dygn. Och idag så betalar man, brukaren hemma betalar 50 kronor per, för en matlåda. Och det är ju två matlådor, och mellanmålen och kvällsfikan och nattkjotten är ungefär också 50 kronor. Så 150 kronor för en kasse. Och vi betalade ju, kommunen stod ju för mellanmålen och kvällsfikat om man säger så, att under projektets gång, så vi betalade 50 kronor per kasse, och de som var med i projektet fick betala för lunch och middag. Carina, varsågod. Jag vill ju bara påpeka en sak till då. Då är det ju så här att den här kostnaden, skulle man kunna dra ner ett hemtjänstbesök per kund per dygn, då har vi tjänat igen den här kassen. Och vi kan ge kassen till kunden, alltså till hemtjänstpersonen. Börje Lindblom, varsågod. Ordförande och publik, jag har en fråga. Du sa att de som vägde 40 kilo. Ja. Och så, hur mycket gick hon upp då med, under de här 5 veckorna som 3 kilo? Var det vanligt, eller var det för lite, eller var det för mycket, eller var det för lite? Ska man gå upp mera? Jag vet hur man ska göra. Alltså, det får du svara på, Anna. Men en uppgång på 3 kilo, för i vården brukar vi säga så här att helst vill vi att de ska gå upp i vikt, men att bibehålla vikten är ju, när vi gör som här senioralert, och det är framförallt att de ska bibehålla vikten, de får inte gå ner mer. Det är viktigast för oss, men alltså, vi, ändå vill vi göra allt att de ska gå upp i vikt, men det är ju ganska svårt att få att gå upp i vikt. Men nu gick en av de här deltagarna upp 3 kilo på ganska kort tid, så att jättebra tycker jag. Ja, jag är över 17 och jag vill gå ner i vikt. Hur gör man då? Ja. Äta rätt och motionera. Mm.
Då frågar jag fullmäktige, är överläggningen avslutad? Finne frågan med jag besvarad. Då vill jag tacka Anna och Karin för en utomordentligt bra dragning. Tack. Och det får gärna bli några fler såna här tester för ledamöterna, tror jag får smaka mat. Men jag ska inte delta själv i alla fall då. Då frågar jag fullmäktige, kan vi godkända redovisningen? Jag finner frågan med jag besvarad. Då är vi inne på ärende 3 och det är ledamöternas frågestund. Petra ser jag vinkar här. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter och hörare. Ja, jag har en fråga till Stig Eng. Och det är med anledning av den här remissen som vi lämnade in. En remissvar eller, ja, när det gäller den här regionala handlingsplanen för grön infrastruktur i Gävleborgs län. Det var den 21/8 tror jag. Och där konstaterar vi att i Nordanstig har vi 3 vattendrag av högsta naturvärdet. Och dessutom 5 vattendrag av mycket högt naturvärde. Och med anledning av det så undrar jag vad Nordanstigs kommun skrev i sitt remissvar angående att öppna Brickagruvan. Eftersom den bevisligen har kontakt med våra vattendrag. Tack. Stig Eng, kan du svara eller? Varsågod Stig. Ja, ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, jag kan väl ta lite ur minnet. Den här frågan kom ju på ledningsutskottet och jag vet inte om den gick vidare till kommunstyrelsen. Jag tror inte det. Jag tror den stannade ledningsutskottet. Och där hade vi då som grund en tjänstemannautredning som tittade på detta. Och där kom man fram till i den att det här kom inte att påverka våra vatten. Och remissyttrandet byggde också på det, alltså att vi inte hade någonting att invända emot den här första fasen av det här projektet. Däremot om man tänkte utveckla det mer, då ville vi gå in med ytterligare yttranden. Men i det första läget hade vi inte något att erinra. Bakgrunden i detta är ju, det här är ju inte en fråga egentligen som vi som lekmanna politiker behärskar, eller, men vi har ju idag Eva Linda som kommer just ifrån gruvindustrin tidigare. Och hon hade tagit kontakt med olika och de som kan den här branschen, och de hade väl gjort den här bedömningen på något sätt att i det läge som var just då så fick det bli vårt yttrande då, att inte motsätta oss den delen så långt. Petra Modé, varsågod. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Jag blir lite förvånad Stig Eng, för jag tänker så här att menar du som centerpartist och politiker att du inte vill liksom markera när det är någon som vill starta en gruva här i närheten. Det gör mig lite upprörd faktiskt. Jag vet inte riktigt. Det känns väldigt konstigt för du precis som jag vet ju att säger man ingenting från början utan kommer in sent i processen. Ja, då är ju loppet redan kört. Det vet ju du mycket väl liksom. Har man inte sagt stopp från början så är det ju ingen som bryr sig om vad man säger sen. Tack. Karina Olsson, varsågod. Det här är ju inte min fråga, men jag vill bara påminna om att Nordanstigs kommun har också svarat genom miljö- och räddningsnämnden i Hudiksvall. Eftersom vi har en gemensam miljö- och räddningsnämnd med Hudiksvall har man ju även svarat den vägen. Och där kan jag ju inte tänka mig att man avstyrkte det hela, för det gjorde vi även förra gången. Stig Eng, varsågod. Ja,
Alltså den här gruvdriften, om den kommer igång, den berör ju vårt vatten. Det gör det. För att det kommer en del som rinner ner just den vägen, ner emot, och kommer väl så småningom ner emot Harmångersån, som vi kallar det också. Så det berör oss absolut, fast det ligger i en annan kommun. Jag har också konstaterat att Hudiksvalls kommun i sitt yttrande har avslagit den här, ja, avslagit så att säga gruvdrift i sitt remissyttrande. Det har jag gjort, så vi har, ja, så är fallet. Sven Ekjölen, varsågod. Ja, ordförande, det blir mycket inlägg nu här från mig, helt plötsligt. Jag är beredd att hålla med Petra faktiskt, att det finns ingen verksamhet som är så miljöpåverkande som gruvnäring. Som har sådana skador på miljön som gruvnäring. Det finns nästan ingen annan verksamhet som har sådana konsekvenser. Det måste väl alla vara medvetna om. Men nu är det ju det problemet är ju liksom att Petra sa att om man har det här i sin närhet. Men någon får ju alltid det här i sin närhet. Om vi ska bryta den här mineralen, jag vet att det är vanadin det handlar om. Ja. Så vart ska man då bryta den? Frågar jag. Men ska man göra upp i Sápmi? Är det bättre eller spoliera den kulturen med gruvor som man har gjort och gör dagligen? Det förekommer ju stora protester även där i och för sig. Men jag menar, man måste ju tänka lite grann så. Men jag håller med om att det är förödande för miljön. Men ibland måste man ju väga det mot nyttan då. Det var bara det. Men det, jag håller med om att det inte är bra för miljön. Vi kan ju göra så här att egentligen att vi har ju någon som är lite sakkunnig, är vi Eva Linda i det här. Och vi kan ju rekommendera kommande fullmäktige att de tar in henne för att få en redovisning just i sakfrågan kring det här egentligen. Det kanske inte vore helt fel, men Anders Engström, varsågod. Ja, ledamöter, ordförande och webbtittare. Och det är viktigt att komma ihåg att miljö- och räddningsnämndens uppdrag här, det är ju inte för eller emot gruvdrift, utan det är ju att gruvdriften, ja, som man ansöker om tillstånd för, ligger inom lagens råmärken. Det är ju mer kommunerna själv som ska yttra sig om det är lämpligt med gruvdrift eller inte. Vi är ju bara tillsynsmyndighet, miljö- och räddningsnämnden. Jag känner att vi är ute och spekulerar lite grann. Vi har lite för dålig kunskap i just det här. Och jag är fullständigt okunnig kring det här med gruvdrift. Därför tror jag vore bra om man kan få någon som kommer hit och redovisar. Men då blir det för nya fullmäktige. Och jag vet inte om vi ska ta det beslutet eller om vi ska låta den nya fullmäktige och presidiumet stämma. Då får den nya fullmäktige ta det beslutet, presidiet, att kalla hit en tjänsteman som kan redovisa just det ärende. För det känns lite fel när vi spekulerar mycket. Men det är en bra fråga att ta upp. Håkan, ska du spekulera lite grann? Ja. Ja, ordförande, ledamöter och åhörare. Jag är ju en av dem som tillsammans med Stig har suttit och hört Eva Lindas föredragning i ledningsutskottet. Och det är så här att naturligtvis så ska vi vara rädda om vår miljö. Vi ska göra vad vi kan för att bevara den.
Men vi kan ju inte driva det hela så långt så att vi säger nej till allting. För vad ska då utvecklingen ta vägen någonstans? Eva Linda med sin erfarenhet i det fallet lyckades i alla fall övertyga ledningsutskottet om att riskerna med det här inte var av den karaktären att det fanns någon anledning att gå i taket och slå bromsarna till utav den anledningen. Så man får väl vara lite grann nyanserad, Petra, i miljöarbetet också och inte nej till allting inte. Fråga fullmäktige. Finns det någon ytterligare ledamot som har någon fråga? Anser fullmäktige att ledamöternas frågestund är avslutad? Finner frågan med jag besvarad? Då går vi in på ärende 4. Det är arvodesreglementet för förtroendevalda i Nordanstigs kommun. Stig Eng, varsågod. Ja, ordförande. Det här ärendet var ju upp till fullmäktige och vände. Det var väl i juni månad. Och där dök ju upp då några frågetecken utifrån att det förslag vi hade och la fram då var demokratiberedningens förslag. Som vi hade förhandlat och vänt och vritt på under flera möten under tror jag, ett års tid. Och vi hade efter mycket diskussioner kommit fram till ett enigt förslag. Sen blev vi en återremiss här. Och då fanns två delar i den. Dels var att var vice ordförandena i myndighetsutskotten som skulle få en annan ersättning än vad som stod i ursprungsförslaget. Och sen diskuterades då också kostnadsökningen i det här arvodes. Så då gjorde vi en revidering då i det här och vi drog ner kostnaderna också med 200-300 000 kronor. Och så tog vi upp det här i kommunstyrelsen igen. Och där blev vi mycket diskussioner och vi kom inte fram alls och tyckte att vi hade någon enighet egentligen i det här. Man funderar mycket på detta. Men jag skulle vilja ajournera mötet en liten stund där ordförande och prata lite grann med vår grupp så jag kan redogöra för mina tankar och sen vill jag återkomma med mitt förslag. Är det möjligt? Annars så lägger jag förslaget ändå. Då gör vi som så att då ajournerar vi oss i en halvtimme och så fikar vi samtidigt. Ja. Då beslutar vi det. Då ajournerar oss in 30 minuter.
Är fullmäktige beredda att återuppta förhandlingarna? Finns frågan med jag besvarat? Stig Eng, varsågod. Eva vill säga någonting. Varsågod Eva. Jag vill bara uppmärksamma er på att i förslaget till arvoden så under paragraf 3 på nästa sida så att säga, där är en rubrik som det står kommunstyrelsens utskott med sociala myndighetsärenden. Så var det en felskrivning i dokumentet som passerade kommunstyrelsen. Ni ser på tredje raden så är det att ordföranden ska arvoderas med årsarvode motsvarande 3,36 delar av riksdagsmans månadslön. Det var, stod fel i KS 3,56. Så i handlingarna som gått ut idag står det rätt procentsats, men tidigare har det stått fel. Tack Eva. Då lämnar jag ordet till Stig Eng. Varsågod. Man måste värma upp han lite då, förstår ni. Ja, ledamöter, åhörare och lyssnare. När vi hade upp den här frågan då i juni månad så hade vi ett enhälligt förslag från demokratiberedningen. Demokratiberedningen är en av de beredningar som är underställd fullmäktige. Vi hade haft långa diskussioner och många diskussioner och vi hade förhandlat och vi hade kompromissat på resans gång. Och där ingick ju också organisationen då. Vi hade också samtidigt diskuterat hur ska den nya organisationen se upp. Så det var väl se ut och väl där var mycket diskussioner också. Hur många ska det vara i kommunstyrelsen? Hur många ska det vara i utskotten? Ska det vara ersättare i utskotten? Och vi landade så småningom i en enighet. När det då sen kom upp i fullmäktige så blev det en återremiss på det här ärendet. Och vad jag förstår så var det väl två skäl då. Det ena var ju dock var ju då vice ordförandena i myndighetsutskotten som inte då framgick att de hade ersättning när de tjänstgjorde när ordföranden var frånvarande. Däremot en ledamot som gick in istället, där var det tydligt att de hade en ersättning per dag då. Och sen diskuterades det också och blev det här för mycket kostnadsökning då. Ja, kostnadsökningen ser vi ju i dagens förslag också. Den låg ju på 500 000 den på år. Man räknade på det här som man har räknat fram då. Vad var det då för förändringar egentligen som fanns i demokratiberedningens förslag som nu liksom är lite utbytt i stort sett på de flesta ställen? Ja, det var ju då att KS andre vice ordförande skulle också få ett arvode. Och det skulle bestå av 13 080 kronor per år. Att KFs ordförande skulle få ett arvode på istället för 22 000 så skulle det bli 39 000. Och att KFs första vice ordförande höjdes från 13 till 19. KFs andre vice från 6 till 13. Oppositionsföreträdaren höjde sig från 39 000 per år till 116 000 per år. Och det här diskuterar vi ganska mycket i demokratiberedningen. För det här har jag funderat mycket också på. Det måste ju finnas någon jämställdhet mellan att vara oppositionsföreträdare också och majoritetens alla arvoden. Så därför har jag kommit fram till den här nivån. Samtidigt som jag tycker att det är viktigt med en oppositionsföreträdare som får ta del av och är med på banan så att säga. För det kan vara en väldig tillgång i alla lägen som vi har i en kommun idag med väldiga jämviktsförhållanden också. Ordföranden i byggnadsnämnden får en höjning från 22 till 39 och vice ordföranden är vad nytt. 19 000 per år. Sen är det väl inte så jättemycket och den stora förändringen sen då kommer ju på kommunstyrelsens utskott. Där det finns ju tre utskott och där vill man lägga ett 40% arvode då. Ungefärligen som
Åke har idag ett 40% arvode utifrån att han är både myndighetsnämnden är idag va, och ordförande i omsorgsutskottet. Så då jämställde man de tre i det här fallet då. Och det la man på en nivå då på 232 000 per år. Men då ska man komma ihåg en sak. När man går ifrån ett sånt arvode som är 40% från när man har ett arvode som ligger under 40%, då ingår förlorad arbetsförtjänst. Alltså då ska du tjänstgöra ungefär 2 dagar i vecka i kommunen för att du har det här arvodet. Men du får ingen förlorad arbetsförtjänst. Du får ingen reseersättning. Men däremot får du en semesterersättning för semestertid och så. Men alltså är det en skillnad i det här? Och jag har ju sagt när jag diskuterar det här, ja det här är ju inget någon som tar på sig den här rollen. Och framförallt i den nya organisationen, då ska man leda utskotten. Man ska sitta i det gemensamma utskottet som är tillsammans med kommunstyrelsens ordförande och ordförandena i utskotten. De fyra blir en trojka som jobbar med budget och personalfrågor. Så ser det ut där. Så att det är ett omfattande uppdrag för de som blir ordförande i de här utskotten. Så att jag har väl sagt att det där är ju inte något... för någon höjning till stjärnorna inte är det. Och sen är det en höjning då för revisionens ordförande som idag har haft en väldigt liten nivåskillnad i förhållande till de andra revisorerna. Den höjs nu från 28 till 39. För här har vi fått faktiskt påpekanden för vid flera tillfällen att man tycker att man som ordförande, som revisionsordförande har haft ett lågt arvode om man jämför med ledamot i revisionen då. Så det var vi överens om också. Och så partistödet då, per mandat. Där höjde vi där då med 2000 kronor per mandat. Och vi har ju 31 mandat. Ja, här blir ju, vad är det årligen då så att säga. Här blir ju direkt 62 000 om jag räknar rätt. Ja, här måste det bli. Så det ser det ut. Demokratiberedningens förslag. När vi hade upp den här frågan då i kommunstyrelsen så kom vi in på mycket diskussioner och olika så och så. Och efter det så har jag funderat väldigt mycket på, ja visst, den här sänkningen på alla arvoden då som vi har lagt i det reviderade förslaget är naturligtvis jättebra det. Samtidigt så diskuterar vi väldigt mycket, ska det vara så att säga... ska det vara så att man ska känna när man tar på sig sådana här uppdrag att det här är mer att man inte har en ersättning egentligen som man blir motiverad på något sätt? Ja, det kan vara en problematik här. Framförallt för de här yngre som vill komma in i organisationen och de jämför sig så att säga med mycket, mycket andra uppdrag som man kan få. Så vill vi ju jättegärna att också folk ska vilja vara engagerade i den kommunala verksamheten. Så att jag har funderat över det här och jag tycker faktiskt att demokratiberedningens förslag var ett bra förslag. Så därför är mitt yrkande att jag yrkar bifall till det förslag som kom upp i fullmäktige förra gången då. Och i och med det så anser jag att det är ett berett förslag till fullmäktige. Men att man till detta plockar en liten strof som står i dagens förslag. Och då bläddrar man upp sida 1. Och så kommer man till 2 och så kommer man till sida 3. Och där är ett stycke, första, andra, tredje. Där är en bit in i det tredje stycket står. Vid ordförandens förhinder arvoderas vice ordföranden med motsvarande, och är den här procentsatsen rätt då, Eva, 0,009 delar. Ja, av en riksdagsmans månadslön per varje påbörjat dygn. Arvodet inkluderar socialjouren och tjänstgöring vid genomförande av myndighetsuppdrag. Därutöver har vice ordföranden rätt till arvode, reseersättning och förlorad arbetsförtjänst. Det där vill jag tillföra till demokratiberedningens förslag. Och det är mitt förslag till kommunfullmäktige. Tack.
Vi börjar med Ola Vigg, varsågod. Ja, presidie och åhörare och fullmäktige. Först skulle jag vilja yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Och jag kan hålla med på att många av ersättningarna skulle behöva höjas för att kunna motivera. Men samtidigt så finns det väldigt mycket annat vi kan lägga pengar på. Jag har skolor som skulle kunna behöva mer pengar. Vi har omsorg och allting. Så att jag ser inte som att det är en bra väg att höja den politiska kostnaden när vi i princip har sänkt för alla övriga. Men jag håller med att det kanske skulle behöva vara högre, men jag tror inte det är rätt väg med alla neddragningar som jag har haft. Tack. Tor Tolander, varsågod. Tack så mycket, ordförande, ledamöter, åhörare. Jag yrkar bifall till Stig Engs förslag. Är överlägg Sven-Erik Sjölund. Varsågod. Ja, ordförande, ledamöter och åhörare. Det svänger ju verkligen i den här frågan, måste jag säga. Den 21 augusti var det kommunstyrelsen 2 veckor före valet. Kanske en del av förklaringen. Då röstade Stig Eng för att vi inte skulle höja politikerkostnaderna i den här kommunen. Men nu idag, då har han svängt igen. Nu ska vi höja kostnaderna. Och det tänker inte jag ställa upp på. För det som, precis som Ola sa, det neddragningar och det är besparingskrav överallt och kommer att bli kanske ännu värre enligt vad jag har hört de sista ekonomiska prognoserna här. Då förstår jag inte. Och det handlar inte om att vi ska sänka några arvoden. Utan vi ska undvika att höja dem. Vi ska inte höja dem idag i dagsläget med en ekonomi som är. Och Stig Eng säger att det är ett omfattande uppdrag att vara, om det var utskottsordförande eller vad du sa då. Ja, men det är en konsekvens av den politiska organisation som vi tog beslut om för någon vecka sedan, eller månad sedan. Det varnade vi för då, att det blir ogörligt kanske att sitta som politiker i framtiden. När vi har en kommunstyrelse, avskaffat alla nämnder och så vidare. Jag kan väl inte liksom kompensera det med att hela tiden höja arvoden. Nej, jag yrkar också bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Är överläggningen avslutad? Jag finner frågan, men jag besvarat. Då är det som så att vi har 2 förslag. Vi har dels kommunstyrelsens förslag, dels har vi Stig Engs yrkande att bifalla demokratiberedningens förslag. Plus att han har tillägg att i paragraf 3. Jag vet inte om man ska läsa på allting, men det var att vice ordförande påbörjat dygn och det här. Hela den biten, så ersättningen, ska också läggas till. Och jag lägger in det där i och med att det låg i hans förslag, så ligger det på Stig Engs yrkande. Men var 2 förslag. Då frågar jag kommunstyrelsen, eller fullmäktige, beslutar fullmäktige i enlighet med kommunstyrelsens förslag. Besluta fullmäktige i enlighet med Stig Engs yrkande. Ja.
Jag finner att fullmäktige har beslutat i enlighet med Stig Engs yrkande. Votering är begärd och ska verkställas. Då kör vi med den propositionsordningen att den som bifaller kommunstyrelsens förslag röstar ja. Den det ej vill röstar nej. Vinner nej har fullmäktige beslutat i enlighet med Stig Engs och demokratiberedningens förslag. Alltså ja för KS, nej för Stig Engs yrkande. Förslagen rätt uppfattad? Svar ja. Då tar vi ett upprop, alltså ja för KS, nej för Stig Engs yrkande. Varsågod Eva. Tor Tolander. Nej. Lena Lindblom. Nej. Anki Åkerlund. Nej. Anneli, ursäkta mig. Anneli Åkerlund. Nej. Håkan Larsson. Nej. Stig Eng. Nej. Pernilla Kardell. Nej. Per-Åke Kardell. Nej. Carina Olsson. Stefan Berg. Ja. Per-Ola Vadin. Nej. Börje Lindblom. Nej. Patrik Jonsson. Nej. Monica Olsson. Avstår. Anders Engström. Ja. Sigbritt Persson. Ja. Erik Eriksson Noy. Ja. Ola Wigg. Ja. Sven-Erik Sjölund. Ja. Börje Bolin. Ja. Åke Bertils. Avstår. Ulf Lövgren. Ja. Gun Forsell-Spång. Ja. Annette Nilsson. Nej. Petra Modé. Nej. Kjell Bergström. Avstår. Walter Löv. Avstår. Anneli Ödman. Avstår. Stig Jonsson. Nej. Anser fullmäktige att omröstningen är fullgjord? Svar ja. Då har vi ett utslag av det här. Jag har erhållit 9 röster, nej 14 röster och 5 ledamöter har avstått från att rösta. Därmed har fullmäktige beslutat i enlighet med Stig Engs yrkande. Reservation. Ta med lugn och ordning och se. Börja från det höllet då. Stefan. Ulf. Erik. Sven-Erik. Och Ola. Ingen beglömt? Nej. Då ska vi se. Då var arvodesregementet klart. Då är vi inne på ärende 5. Det är ny delägare i Visit Hälsingland i Gästrikland AB. Måste jag bläddra lite grann papper. Stig Eng, varsågod. Ja, ordförande, ledamöter och förare. Vad är nu då detta? Visit Hälsingland Gästrikland. Ja, det är en samarbetsorganisation i form av ett bolag, aktiebolag. Aktiebolag är det, som jobbar med marknadsföring av besöksnäringen. De som idag är delägare är 3, kan man säga, 3. Aktörer är det här, är Nordanstigs kommun, är Gävle kommun
och det är destinationsbolaget, turistbolaget i Hudiksvall. Men varför vi lyfter frågan idag är för att Söderhamns kommun vill också gå in i den här organisationen. Och då kräver det så att säga att de här tre delägande organisationerna idag medger det utifrån de regelverk som styr den här organisationen. Och det ska ju, och i vårt fall ska det upp i fullmäktige, i Gävle ska det upp i fullmäktige och i Hudiksvall ska det upp i deras näringslivsbolagsstyrelse. Och det här är på gång nu i alla tre kommunerna. Vi vill bli klara den här månaden. Söderhamn vill in den här månaden. Just september månad vill man in. Och därför så har vi skyndat på det här. Vi har varit väldigt drivande från Nordanstig för att få med Söderhamn på riktigt i den här organisationen då. Till detta, den här organisationen, så har ju regionen kopplat ett projekt som har fått uppgift att lotsa fram, som heter Scandinavian Experience. Det är ett marknadsföringsprojekt när det gäller besöksnäringsfrågor som jobbar mycket mot den internationella marknaden kan man säga, men också i Sverige. Och vad står då Scandinavian Experience för? Ja, man vill få fram ett varumärke på vår region så att säga, och då vill man jobba med just det namnet, Scandinavian Experience. Från början när man hörde det så undrar man, vad är detta nu då? Men det är svaret på den frågan. Så att mitt förslag är att vi, jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Är överläggningen avslutad? Svar ja. Då finns bara kommunstyrelsens förslag. Kan det bli fullmäktiges beslut? Svar ja. Då går vi in på ärende 6. Det är redovisning av uppdrag i samband med årsredovisningen för 2017. Det är Carina Nilsson och så är det väl Fredrik som ska svara på lite frågor. Varsågod. Ordförande, ledamöter och åhörare. Utifrån revisionens granskningsrapport om huvudmannens uppsiktsplikt som presenterades i mars och sen fullmäktiges beslut som togs i maj om ett uppdrag till kommunstyrelsen att ta fram en plan för förbättrad internkontroll, så står jag här och ska presentera den metoden som vi har valt att kalla då för Nordanstigsmodellen. Nu ska vi se om jag kan med mig knapparna. Det är bara att bläddra med den här, va? Mm. Innan jag ger mig in på att beskriva vad Nordanstigsmodellen handlar om, så vill jag att vi förtydligar tre stycken definitioner. För att det här kan vara lite förvirrande just med internkontrollen. Tittar vi på internkontroll, det handlar om huvudmannens uppsiktsplikt och innefattar samtliga verksamheter, hel- och delägda bolag och styrelser. Och reglementet för internkontroll beskriver hur huvudmannen ska bedriva sin uppsikt över kommunens verksamheter, bolag och styrelser utifrån statlig och kommunal styrning. Och så har vi internkontroll då. Det är när de kontrollmoment som beslutas av kommunstyrelsen genomförs. Och i beslutade rutiner så ska det framgå hur kontrollen ska utföras, av vem och när de ska återrapporteras till ansvarig nämnd. Och det här fastställs då av kommunstyrelsen i en internkontrollplan. Sen har vi någonting som heter egenkontroll. Och det är verksamhetens löpande uppföljning av den statliga kommunala styrningen. Alltså efterlever vi lagar och förordningar och de politiska beslut som är tagna ute i våra verksamheter. Så egenkontrollen, det är verksamhetens verktyg för att hålla koll på att de efterlever de här besluten. Det här gör de via kvalitetsledningssystem
De gör det också via arbetsmiljöarbete, synpunkts- och klagomålshantering, avvikelsehantering och incidentrapportering. Och så sen uppföljning av de politiska målen och besluten. Men intern kontroll, det är en process då som utformas för att ge en rimlig försäkran om att koncernens mål uppnås inom följande områden. Att det är ändamålsenlig och effektiv verksamhet, tillförlitlig och finansiell rapportering samt efterlevnad av lämpliga lagar, tillämpliga lagar och förordningar. Och att det påverkar hela och alla delar av organisationen och är inte begränsat till uppföljning av ekonomi. Och det ska ses då som en del av verksamheten, närmare bestämt en del av systemet för styrning och ledning. Vad är syftet då? Det är att stärka sambandet mellan den strategiska styrningen, verksamhetsplanering och uppföljning. Och att stödja och styra kommunorganisationen i dess strävan att disponera tillgängliga resurser så effektivt som möjligt för att nå uppsatta mål. Men vad är då huvudmannens ansvar? Jo, inför medborgarna och fullmäktige är det ledamöter i nämnder och styrelser som har det fulla ansvaret för verksamheten och hur den genomförs. Och den svenska modellen för kommunal förvaltning, då innebär det att det är förtroendevalda som fattar beslut, verkställer och tar fullt ansvar. Det är därför viktigt att förtroendevalda i sina uppdrag och relationen till sin förvaltning ägnar uppmärksamhet åt den interna styr- och kontrollmodellen och försäkrar sig om att den fungerar som det är tänkt. Och det är även viktigt att huvudmannen tar ansvar, att det finns en organisation för koncernens interna kontroll. Och det handlar också om ett samspel och en tillit mellan politiker och förvaltning. Och att vi gemensamt bygger upp en tillit till professionens bedömning av ett nuläge i verksamheten. Om man tittar på ett nuläge för Nordanstigs kommun och hur det ser ut hos oss. Och att titta på den här uppdelningen mellan statlig och kommunal styrning. Så delar vi in det i ekonomi, arbetsmiljö och verksamhetsuppdrag. Och när jag pratar om den statliga styrningen så menar vi lagar och förordningar. Här har vi haft vad det gäller ekonomi och den statliga styrningen vad det gäller god ekonomisk hushållning. Så presenterades då KPMG granskningen av kommunstyrelsens uppsiktsplikt som jag sa i mars 18. Och där vi fick anmärkningar och rekommendationer över åtgärder. Inom området statlig styrning arbetsmiljö så har vi också haft granskningar och där vi också har fått rekommendationer om åtgärder. Och på verksamhetsuppdraget, här har vi löpande granskningar i våra verksamheter där vi har statliga myndigheter som är inne och kontrollerar. Och kommer också med rekommendationer om vilka åtgärder som vi bör sätta in för att jobba och för att jobba med förbättringar. Och den kommunala styrningen, vad menar vi där då? Jo, men det är ju de politiska besluten, de riktlinjer ni tar, de rutiner ni tar beslut om. Och hur efterlever vi det i våra verksamheter? Och här har vi ju då som sagt var, som jag var inne på tidigare, haft KPMG:s granskningsrapport. Som också pratade om de politiska besluten och efterlevnad av det. Men också vad det gäller arbetsmiljö. Och det systematiska arbetsmiljöarbetet. Och så för verksamheternas uppdrag, brister i genomförande och uppföljning av politiska beslut. Det här jobbar vi med och vi är medvetna om att vi inte är på banan med alla delarna. Men det pågår ett rätt intensivt arbete i våra verksamheter med att försöka hålla koll och få en helhetsbild på det här. Men vad menar vi då med när vi kallar för Nordanstigsmodellen? Jo, men det är en ny modell för intern styrning genom att identifiera volym i verksamheten som ska ligga till grund för uppföljning av det offentliga uppdraget. Och det här jobbar vi med
Det här tog kommunstyrelsen beslut om i oktober 17 och det här har vi jobbat med under våren och vi är inte framme, men vi skruvar och jobbar med underlagen ute i verksamheterna. Vi behöver utveckla modellen så att den innehåller ett förtydligande av huvudmannens uppsiktsplikt, det vill säga intern kontroll, samt verksamhetens arbete med att identifiera risker inom den egna verksamheten utifrån det kommunala och statliga uppdraget. Att vi alltså bygger upp en metod där vi får professionens bedömning av hur man ser möjligheten att efterleva de statliga och kommunala kraven. I Nordanstigsmodellen förtydligas verksamhetsuppdraget genom att indelas i vad som är statligt respektive kommunalt uppdrag. Och tittar vi på vad har vi för utvecklingsbehov då för huvudmannens uppsiktsplikt för den interna kontrollen. Ja, reglementet för intern kontroll kompletteras med tillämpningsanvisningar och rutin för avvikelse inom intern kontroll. Och en rapportplan tas fram som stöd för huvudman i uppföljning av uppsiktsplikten. Det här har vi pratat om tidigare och vi jobbar med i förvaltningen att ta fram ett underlag för det som vi kallar för rapportplan då, där för att huvudmannen ska få en tydligare bild om när under året man kan förvänta sig underlag från verksamheten eller som är kopplat till den statliga styrningen. Bli inte förskräckt över nästa bild. Jag vill bara visa det här är inte mer. Alltså, det här är då rapportplanen alltså, som är på gång. Det här jobbar vi med i förvaltningen för att ta fram ett förslag på hur det här skulle kunna se ut. Och det här är då den statliga styrningen som rapportplanen handlar om. Jag roade mig med att räkna övergripande hur många statliga myndigheter vi har som kontrollerar vår kommun. Och ett 30-tal är väldigt enkelt att räkna. Men vad ser vi för utvecklingsbehov av intern kontroll då? Rutiner och anvisningar bör ses över för att anpassas till det vi kallar för Nordanstigsmodellen för kvalitetssäkring av arbetsprocesserna. Och det här innebär då att vi förtydligar hur kontrollen ska genomföras, vem som är ansvarig och när den ska återrapporteras. Uppdatering av rutiner sker årligen utifrån kommunstyrelsens beslut. Och här har vi tagit fram en ny mall för hur internkontrollplanen skulle kunna se ut. Och här vill vi förtydliga det statliga och det kommunala uppdraget. Där vi kan då besluta om kontrollmoment som görs inom den statliga styrningen eller i den kommunala styrningen. Och att professionen identifierar risker inom olika riskområden. Den här anvisningstexten ska vara ett stöd för professionen när de gör sina bedömningar ute i verksamheterna. Så riskområde handlar alltså om händelser som påverkar eller kan påverka förmågan att driva verksamheten effektivt enligt lagar, förordningar eller beslut, policies och riktlinjer. Och så sen när man identifierar risken, vad kan hota eller hota vår möjlighet att uppfylla våra uppdrag eller mål? Och sen kontrollåtgärden, beskrivning av åtgärd samt vad den syftar till att säkerställa. Och hur uppföljningen ska ske då? Om det ska ske inom det vi kallar då för egen kontroll, alltså verksamhetens egen uppföljning, eller om det ska ske via en extern kontroll, alltså läggas in göras inom intern kontrollarbetet då. Och när uppföljningen ska genomföras och sker till ansvarig huvudman. Utvecklingsbehov av egen kontroll i verksamheten. Här jobbar verksamheterna framförallt inom, vi pratar vård och omsorg, social omsorg och inom förskola, skola. Jobbar intensivt med att få en struktur på sitt egen kontrollarbete nu. Och det handlar om hur de följer upp utifrån de statliga kraven på att leverera kvalitetsberättelser i sina verksamheter. Och det kommer också pågå, det arbetet fortsätter nu under hösten, under projekttiden. I underlaget så har de också fått en handlingsplan och den är kopplad då till det här projektet som vi kallar för Nordanstigsmodellen. Där vi har bakat in internkontrollarbetet i, oj,
Nu händer något. Ja. Och det är också i detalj då vad vi har för status. Ny struktur för mål- och resultatstyrning, den ser ni. Strukturen för mål- och resultatstyrningen, den var på plats i juni 18. Men innehållet jobbar vi löpande med. Och sen förvaltningen av ny struktur för mål- och resultatstyrningen. Det handlar ju, det arbetet pågår ju. Hur verksamheterna ska fylla det här med ett innehåll. Och lika ny struktur för förstärkt intern kontroll. Det bygger vi nu under från oktober, och vi projektet ska överrapportera till 1 april. Så ska vi ha det på banan. Och vad det gäller internkontroll, så blir det samma tid, så att det ska vara driftsatt i april. Och verksamheternas egen kontroll pågår också samtidigt nu från oktober till april. För vissa verksamheter har den här strukturen på plats, medan andra börjar totalt från scratch. Vad som är viktigt att komma ihåg är att vi kommer att synka årshjulena för verksamheten tillsammans med KS och KF. Och där behöver vi den här rapportplanen som grund då, för att få och veta när under året den här ska rapporteras. Ja, hoppar vi. Tror jag var klar. Då har vi lite, kan vi ställa lite frågor. Petra, varsågod. Modé. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Och tack för dragningen som var bra men ganska kompakt för oss som inte har varit inne i det, för oss som bara sitter i fullmäktige. Jag tänker att jag vill gärna, kan man skicka hem den så att man får läsa den och smälta den. Det känns, men någonting jag skulle vilja få förklarat. Jag uppfattar det som att poängen med Nordanstigsmodellen är att man gör skillnad på kommunal och statlig styrning. Är det någonting annat som skiljer den från andra modeller liksom? Och så skulle jag gärna vilja fråga varför man ser behovet av att skilja på statlig och kommunal styrning. Är det för att man ska se vad som är lagbundet och som vi inte kan förändra, som vi inte kan påverka? Eller, ja, om du förstår frågan. Tack. Varsågod Fredrik. Hej, ni märker att det är mycket som pågår och man kan bli förskräckt för att det ser väldigt mycket ut. Men om ni tittar på den här rapportplanen som nu pratar om, som ska fastställas i oktober, så är det här statlig styrning. Och det är vi skyldiga att rapportera. Så mycket av det här arbetet, det är det som pågår i kommunhuset efter klockan 3 skulle man kunna säga, men kontinuerligt. Nordanstigsmodellen syftar till att tydliggöra den statliga styrningen så att ni som sitter med det kommunala uppdraget ska få ta del av den information som vi skickar till de statliga myndigheterna. Det är ganska omfattande arbete och vi är rädda att om vi inte tillgängliggör den statliga styrningen för er som har det kommunala uppdraget, så sitter vi med egentligen två parallella processer. Så tanken är att det statliga uppdraget är grunden och det får ni ta del av. Det ska presenteras, riskbedömas för er som har det kommunala uppdraget. Och där det statliga uppdraget stämmer med er uppfattning för styrning, så tar ni det. Och där ni vill förtydliga det kommunala uppdraget, så äger ju ni den processen att ytterligare förtydliga det så att säga. Så vi vill ha en gemensam sammanhållen process där både det statliga och det kommunala uppdraget faktiskt ingår. Och till det vill vi också lägga arbetsmiljö, som också är en statlig uppgift via arbetsmiljölagen. Där har vi också stora utmaningar. Tanken är att vi kan använda samma kvalitetsledningssystem och samma process i ett systematiskt kvalitetsarbete, oavsett om det gäller arbetsmiljö som är det klassiska, eller statlig styrning eller den kommunala styrningen. Så att det här är ju ett sätt att jobba effektivare när vi har knappa resurser. Tack. Ytterligare frågor?
Jag tyckte det var en väldigt bra redovisning. Det är väldigt mycket. Varsågod. Karina var det, ja. Tappar namn ibland. Petra hade en till fråga. Och det var, vad skiljer sig den här modellen från den tidigare modellen? Och det handlar om att om man ska jämföra det så får ni idag ad hoc-redovisningar, om jag säger att ni får ad hoc-redovisningar på den statliga styrningen från verksamheterna, och ni får uppföljning på de politiska uppdragen från verksamheterna. Vad vi vill med det här är att paketera ihop det så ni får en sammanhållen bild hur verksamheterna rullar utifrån lagar och förordningar, men också från politiska beslut och riktlinjer och rutiner. Så att vi samlar redovisningarna för verksamheten. Tack så mycket. Då frågar fullmäktige, är överläggningen avslutad? Jag finner frågan med jag besvarad. Då finns bara kommunstyrelsens förslag som lyder enligt följande, att godkänna planen för hur förstärkning av den interna kontrollen ska genomföras. Kan fullmäktige besluta det? Ja. Finner frågan med jag besvarad. Då går vi in på ärende 7. Det är redovisning av öppna ärende i fullmäktige. Ska vi se här. Jag bläddrar upp rätt här. Är det någon som har någon fråga? Petra, varsågod. Tack, ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, det var den här ombyggnationen av Hagingsgården som står redovisat lite mer än de övriga ärendena. Och där förstår jag som att vi missar bidrag från länsstyrelsen på grund av att vi har varit, vi har inte gjort som vi hade planerat från början, om jag förstått det rätt, utan vi har behållit en del av lägenheterna. Och då undrar jag hur mycket pengar handlar det om som vi missar? Och kan vi kanske hitta något annat bidrag, eller hur har ni tänkt med finansieringen? Tack. Stigang, varsågod. Ja, ordförande, ledamöter och åhörare. Jag har en byggnad av Hagängsgårdens ABC E-hus, va? Där har vi ju, efter att vi nu i stort sett inte har någon särskilt boende, vi har fortfarande några platser särskilt boende på nedre planet, beslutat om att bygga om till 24 trygghetsboenden. Samtidigt som man också ska åtgärda taket på delar av den där delen av huset då. Och det här var ju kostnadsberäknat till runda slängar, nu tar jag bara runda slängar, runt 10 miljoner. Man sökte också pengar då för, som man kan få när man bygger nya sådana boende för äldre till, som utgår till en viss procent. Och det skulle väl utgöra, om jag minns rätt, ungefärligen 5 miljoner. Och det här ställdes till länsstyrelsen. Och man hade också haft kontakt med länsstyrelsen före i beredningen av det här ärendet. Och då hade man ställt sig positiv till att skulle naturligtvis söka de här pengarna. När länsstyrelsen sedan, när man skulle handlägga ärendet, började på att kontrollera mer noggrant. Och man kontrollerade med andra länsstyrelser. Så kom man fram till att nej, det här var ju redan befintliga äldreboenden. Och det här bidraget, här gällde nyproduktion snarare. Och med det som bakgrund så avslog de bidrag till Nordanstig då med ungefärligen 5 miljoner. Det här ärendet är på rull. Man håller just nu på att ta fram en visningslägenhet. Det uppdraget pågår. Man har också öppnat upp för att man kan boka fler boendelägenheter där. Även om processen med att rusta lägenheterna då fortsätter. Tillsammans med Nordanstigs bostäder har vår egen
förvaltningen i kommunen gjort den bedömningen att man fortsätter projektet. Man kanske gör lite mindre och kostar på lite mindre. Men syftet är att man ska försöka klara 5,8 miljoner som är anslaget till det här i årets investeringsbudget. Så att utifrån det konceptet jobbar man nu vidare. Men naturligtvis var det ju tråkigt att man fick ett avslag på framställan. Samtidigt som öppnade väl sig en liten större frihet för kommunen hur man anpassar omkringliggande yta då. Men ja, det är dagsläget. Tack. Någon ytterligare? Är överläggningen avslutad? Finner frågan med jag besvarad. Kan då fullmäktige besluta redovisning, godkänna redovisningen? Finner frågan med jag besvarad. Nu går vi in på ärende 8. Det är en ny sammanräkning väl efter Sven-Olof Nord som jag har skrivit på tidigare. Kan, och det här är ju bara en information. Kan fullmäktige godkänna informationen? Finner frågan med jag besvarad. Sen är det paragraf 9, eller ärende 9. Det är justering av mandatperioden för kompletteringsval av ny nämndeman. Det missar ju och satte samma period som vi har som politiker här, men det går ju ett omlott nu. Så vi måste ju justera mandatperioden i fullmäktiges beslut, paragraf 48, 2018-05-14 till att det ska gälla perioden 2015-2019. Kan fullmäktige besluta det i den paragrafen? Finner frågan med jag besvarad? Inga motioner, det är, ska det inte vara heller, det gamla. Nu tänkte jag egentligen hålla en lång dragning här om den som har haft längst inlägg. Vem som har haft kortast, vem som har flest inlägg, vem som har haft minst inlägg. Det tänker jag inte göra, för det får ni räkna ut själv. Egentligen skulle jag kunna tala om hur många inlägg vi har haft under mandatperioden. För det har jag faktiskt antecknat, men inte nerräknat det. Men jag har dem på i boken min. Så jag vet hur mycket ni har pratat. Det var väldigt roligt, den här perioden. Och vad har vi gjort egentligen? Vi har fått fatta beslut i väldigt många stora saker och väldigt små saker. Och vad jag ser som... kanske vi inte lyckas alldeles 100 med. Och det är ju till exempel besparingen på 50 miljoner. Där vi inte nådde riktigt fram. Sen, vad är det mest positiva av att fatta beslut om? Ja, personligen så är det kanske demokratiberedningens utredning. Men det tycker inte mina partikamrater många. Men jag står för att det är en av höjdarna för mig personligen. I det samarbetet som vi hade där. För det var jätteroligt och intressant. Men framförallt. En S-motion sedan flera år tillbaka, ett ungdomsfullmäktige som med stor hjälp av en viss tjänsteman blev verklighet i beslut, måste jag säga. Det är kanske det mest framträdande och är det jag tror vi måste ta till hjärtat och försöka att hjälpa i framtiden här. Sen som avgående i presidiet som ordförande så vill jag ge lite råd där kanske. Det kanske passar in, men vad jag tycker lite grejer här. Jag tycker att presidiet ska fortsätta sitt arbete med att söka kontakt med övriga presidier och lära sig saker. Inte prova grejer utan gärna lyssna med andra presidier, för där lär man sig mycket och det har vi gjort under mandatperioden. Sen tycker jag att presidiet även ska ha mer kontakt med revisionen. Vi har haft en revision den här perioden som... ja, ibland har man varit inne och peta i små saker som man kanske inte ska göra. Men de har ju ett självbestämmande. Men de jobbar under presidiet. Så det vill jag att det nya presidiet tar kontakt och har fler överläggningar med revisionerna. Sen hoppas jag på det här med beredningar i fullmäktige. Att det kan bli någonting. Att det kommer fler stora beredningar i fullmäktige. Det tror jag kan vara en lösning för att vitalisera fullmäktigearbetet. Sen det här med direktivdebatter. Det ska vara mer av. Det kan rekommendera er att jobba med. Att få fler sådana. För man
skapar bättre beslut som kommer ner i styrelser och nämnder och sen kommer tillbaka till fullmäktige för beslut. Det är alldeles utmärkt att driva en politik på det viset. Sen hoppas jag på att det nya presidiet även tar tag i det här. Nu har vi klarat oss ganska bra den här perioden med mobbingar och såna här grejer. Det är en viktig del och man måste vara lite lyhörd och kunna se sådana där saker. Och gärna att ledamöterna har förtroende för presidiet och kunna komma fram och diskutera. Och det tycker jag de har haft under den här. Det tycker jag de har haft. Jag har skött bra sådana saker. Sen så är mycket jag skulle egentligen vilja säga, men jag tycker en sak som de missar under alla de här åren som jag har suttit 12 år tror jag. Men jag tycker ni har missat en sak. Ni ska sträcka på er. Det är mitt slutord. Ni har det finaste uppdraget som man någonsin kan tänka sig i hela Nordanstig. Jag har haft det finaste och jag har sträckt på mig. Jag har varit stolt. Jag har sagt åt allihopa att jag är stolt över mitt uppdrag. Men jag tycker att ni som ledamöter ska sträcka på er. Och även det nya fullmäktige ska sträcka. Var stolt över att få representera de väljare som har valt er. Jag tycker att vi har haft en väldigt god debattton här i det här fullmäktige. Och jag vet väl några stycken som kommer inte att vara med här. Men de ska jag prata med lite senare här kanske. Någon speciell som sitter bak här som jag ska prata med. Då vill jag tacka för mig. Jag vill tacka för det här presidiet och önska det nya fullmäktige och presidiet lycka till. Jag kommer att vara och titta nästa gång i alla fall. Se att ni sköter när Stig ska börja på att prata. Det är så mycket man vill säga, men det tror jag räcker för den här gången i alla fall. Vi ses i alla fall. Därmed vill jag förklara fullmäktige för sista fullmäktiget för avslutat.